Hej och välkomna till dagens andakt. Ordningen för de andakter vi har finner du i psalmboken på sidan 1710 och dagens texter på sidan 1435 och 1433. Och vi ska sjunga en psalm tillsammans sen. 252. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Från Saltaren. Hur länge ska du glömma mig, Herre? Hur länge ska du dölja ditt ansikte? Hur länge ska tankarna mala, mitt hjärta ängslas, dag efter dag? Hur länge ska min fiende triumfera? Se på mig, Herre, svara mig, min Gud. Ge en ny glans åt mina ögon. Låt mig inte somna in i döden. Låt inte min fiende säga att han har besegrat mig. Mina ovänner jubla över mitt fall. Jag litar på din godhet. Mitt hjärta skall jubla över din hjälp. Jag vill sjunga till Herrens ära. Ty han är god mot mig. Textläsningen är från Jeremia kapitel 29. Jag vet vilka avsikter jag har med er, säger Herren. Välgång, inte olycka. Jag ska ge er en framtid och ett hopp. När ni åkallar mig och ber till mig ska jag lyssna på er. När ni söker mig ska ni finna mig. Ja, om ni helhjärtat söker efter mig ska jag låta er finna mig, säger Herren. Jag ska vända ert öde och samla in från alla de folk och alla de platser till vilka jag har fördrivit er, säger Herren. Jag ska låta er återvända till den plats jag har förvisat er från. Låt oss be. Gud, vår tillflykt och vår starkhet, tack för bönens gåva och möjlighet. Hör vår bön, svara oss i din kärlek, handla med oss efter din vilja. Låt vår bön bli en kamp för det goda och en vila i dig. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre, som lever och verkar med dig och den helige Ande, en Gud, från evighet till evighet. Så ber vi för dem som vi själva tänker på och nämner för dig. Och ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och nu ska vi sjunga psalm 252, de första två verserna. Thank you.
överlåter det förflutna åt Guds barmhärtighet, nuet åt Guds kärlek och framtiden åt Guds beskydd. Amen.